Är du på jakt efter en kompakt router som är lätt att montera? Då ska du titta på ICR 1601. Häng med, ska jag berätta mer. Det här är ICR 1601, en kompakt router från Advantech. Det är en 4G-router som finns i två utföranden. Där den ena routern har GPS och den andra routern har Wi-Fi istället för GPS. Båda har alltså en 4G-anslutning med LTE kategori 4, vilket ger ungefär 150 megabit per sekund i nedlänk vid bra förhållanden. Båda de här routrarna har två stycken anslutningsmöjligheter för 4G-antenn och det medföljer även både 4G-antenner och nätaggregat och monteringsdetaljer vid leverans. G-modellen av routern, den har ett uttag för GPS-antenn och Wi-Fi-modellen som kallas W, den har då anslutning för en Wi-Fi-antenn istället. Och ovanför de här antennerna så finns det en lucka som man skruvar bort och kan ansluta då ett till två stycken SIM-kort och dessutom så finns det ett SD-kort som man kan använda för att logga data lokalt i routern. Om vi tittar på routerns andra sida så finns två stycken nätverksportar och anslutning för nätaggregatet. Den här routern kan med fördel monteras på DIN-skena eftersom det medföljer då DIN-fästen i plast. Och de skruvar man fast igenom hålen här på routerns bakplåt. Men om man inte vill montera på DIN-fäste utan vill montera den här routern fast mot ett underlag till exempel, ja då finns det hela tre stycken skruvhål per sida som man kan använda för montering. På routerns ovansida så finns det ett par lysdioder samlade för att kunna få statusinformation och de här skiljer mellan de två olika modellerna på routern. Den router som har W och alltså Wi-Fi kan användas för att koppla upp i trådlösa nätverk lokalt. Och Wi-Fi-delen för den här är avsedd för upp till kanske en 50-tal användare i teorin. Jag skulle rekommendera att om du har så många användare så tittar du på en lite kraftfullare router. Den här routern den har en helt okej processor och jämför man med andra routrar i det här prissegmentet så har den en lite bättre processor och minnesbestyckning. En annan fördel med den här routern är att den är utförd i plåt så den har en väl avskärmad elektronik. ICR 1601 finns att beställa på vår hemsida och om du har fler frågor om den här produkten så hör av dig till oss på 08 659 4300. Tack!